Nej, men förlossningen. Hur många är det som har barn här? Vi får ta det snabbt. Jävlar i havet. Hur många är nöjda? Och några har ändå åkt ner där, såg ni det? Det är roligt. För igår när vi körde så var det också så här. Är alla nöjda? Nej, jag har fått fel barn. Var det någon som sa? Men det är märkt. Alltså vi gick över tiden 14 dagar. Och det var de där dagarna, det är ju som 3 år egentligen. Men plötsligt så får man tiden hos barnmorskan där då, och förlossningssalen och allting. Kommer dit och ingenting. Hon har haft mer verkar hemma, men där väl händer ingenting. Så vi har med oss datorer och ska kolla på tv-serier. Och hon tar sin första shot, så det ska sätta igång med verkar. Maskinerna säger att hennes mage är på väg att spricka. Typ, du har väldigt mycket verkar. Hon bara, nej, du är väldigt stryktålig antagligen. Så vi bara, fan, vi får vänta då. Så vi håller på och leker och tramsar och jag skojar och sketchar och sådär. Hon hänger på och sen till slut känner jag, fan, händer ingenting efter 7 timmar. Ge mig en jävla mamma, födda mammaklänning. Nu får jag göra lite catshow för det här. Liksom en catwalk och så visar jag henne lite roliga grejer. Hon bara, ska du inte ha lustgas också, din jävla komiker? Jag bara, självklart ska jag ha lustgas, säger jag. Nästan alla män har ju testat lite grann. Men jag tänkte, nu ska vi fan ta lustgas på allvar. Sätt mig på en stol och andas in lite grann. Och hon går iväg på toaletten. Jag tänkte, fan, jag kör lite här. Så jag drar i mig. Det känns ju ingenting i början. Jag har inte tagit någonting. Så jag sitter och drar i mig säkert 1 minut. Och när hon kommer in så bara, vad gör du? Så bara, vad gör du? Åh, du är fin. Och kolla, jag är gravid, säger jag. Så jag ställer mig upp och bara, kolla här, min mage. Och jag vet, jag spelar ut som fan där. Jag har ingen aning. Och hon berättar rätt efteråt sen hur jävla jobbig jag blev. Så jag bara, jag ska visa dig hur det är att föda. Så jag lägger mig på jävla britsen och bara försöker bara... Och så kommer barnmorskorna in. Och där ligger jag och bara... Och de bara, vad håller du på med? Och jag bara, vad håller du på med? Och får så jävla dålig revy. Och så de bara, hoppa av sängen nu, fan, du ska bli pappa. Du ska bli pappa. Så dålig stämning uppstod mellan dem. Men jag hade väldigt roligt. Och min fru då skrattade ju också. Tyckte det här var lite kul. Men i alla fall, jag tog av mig den. Hon fick ta på sig den igen då. Och så var tillbaka till tråkigheterna där då. Liksom. Ja, när fan ska vi komma igång? Så säger barnmorskan, det är dags att testa lavemang. För det brukar hjälpa till. Och jag bara, för henne då menar du, eller hur? Ja, för henne. Okej, vad bra. Så de går iväg och gör det där och duschar och hejar. Hon kommer in igen, fortfarande ingen speciell känsla. Men magen är så jävla stor på henne. Och plötsligt från ingenstans, efter den här lekfullheten som vi haft, så kommer det bara... Och hon bara... Tryck på knappen! På 1 sekund förvandlas hon till exorcisten. Och jag bara, jag trycker på knappen och hon bara, tryck hårdare, ta hit hjälp. Jag bara, jag trycker så hårt jag kan, men det är mest för min egen skull. Och du vet, det var som att det var inte hon längre. Och jag bara, åh helvete. Jag har läst en intervju efteråt, fram till 60-talet så var det förbjudet för män att vara med på förlossningar i större delen. Just på grund av att det var inte bra för förhållandet. Där stod jag bara, jag trycker, så kom de in och jag bara, åh gud vad skönt. Ja, som ni märker. Och då säger de så här med huvudet på sned. Jaha, har verkarna satt igång? Ja, som ni märker. Ja, bra. Men då låter vi dröja lite. Och så går de ut och jag bara, nej! Lämna mig inte själv med henne, för fan! Hon bara, kom hit! Jag bara, ja. Massera ryggen nu. Ja, precis så här. Bara, inte så hårt! Nej, löst. Och så märkte jag hur jag fick ett nytt kroppsspråk. Så jag började nästan så här språng på stället. Jag bara, och är det skönt här och här? Så, 2 händer! Ja, så här. Och du vet, här står jag och tänker så här. Aldrig att vi skaffar fler barn. Nästa gång adopterar vi, tänkte jag. Jag som inte ens har smärtor här, men jag är livrädd liksom. Och det går hyfsat trögt och hon är hyfsat arg. Och sen lugnar hon ner sig lite och säger hon behöver gå på toaletten. Jag bara, jag hjälper dig nu. Jag klarar mig själv, jag är klart att göra. Hjälp mig, jag är klart att jag ska hjälpa dig. Och så går vi där och hon bara, sluta dansa. Ja, jag ska gå. Och så kommer vi till toaletten. Det här är helt sann historia. Så jag öppnar dörren och så ska jag följa med in såklart. Hon bara, du stannar där! Ja, jag är klart att jag stannar här. Vad fan, jag följer inte med. Jag är ju dum i huvudet. Som tror att jag ska med in och hjälpa dig. Så jag stänger dörren nu. Pang, stäng inte dörren! Nej, såklart. Jag ska vara öppen så att alla ser. Nej! Nej, okej. Då säger du stopp när du tycker det är lagom. Hon bara, där! Ja, vad skönt! Vilken fin dialog vi har nu. En dialog. Jag tar gärna på. En decimeter är öppet och nu händer följande. Jag står där och börjar dansa igen.
Det kom förbi en kille med sin jättegravida fru. Och han kollar på mig, jag kollar på honom. Och så bara, jag ser igenkännande. Han bara, okej, hon är bergis, jättearg på dig va? Tänker jag att han tänker. Och jag bara, jag nickar och han fattar. Hans fru däremot bara, jävla idiot, tänker hon. Så mycket outtalat som hände på de här jävla avdelarna. Och jag bara står och väntar. Och så hände följande. Jag hör det här. Och jag står där och dansar. Och för mig så kan det vara två saker som händer där inne såklart. Antingen så gör hon nummer två eller så föder hon. Men jag har ju fått mina order så jag är nervös. Och gör som jag är så här, ja. Går det förbi en barnmorska som vi inte har träffat under kvällen som kanske gick på sitt pass och hon bara, men snälla någon, vad händer där inne? Föder hon? Och mitt svar blir bara, jag vet inte, jag får inte gå in. Och hon bara, undan med dig, går rakt in och stänger dörren. Och så hör jag det här bara, hur är det med dig? Ja, nej, det gör lite ont här, jag försöker. Så är hon astrevlig plötsligt mot den där jäveln. Så jag öppnar och bara, vad fan, vad är det, kan jag hjälpa dig med? Men gå ut och stäng dörren! Så man, och sen efteråt, precis, alltså fram, det tog bara 4,5 timmar efter det jag hade satt igång där. Sen, alltså, hon, ibland så skrek hon ju så pass mycket för att det gjorde så ont, så jag tänkte, nu skjuter hon ut den. Och så bara stötsade den i vägen och så fångade jag. Det var liksom vad jag hade i huvudet där, men det gick bra. Och sekunden efter att hon var ute, så från att vara så här, jag kan inte mer, ni får snitta. Och sen bara, lyfter upp henne på magen och hon bara, det här gör vi om. Och jag bara,